Det är det som är problemet. Vi hakar självklart på den där nya trenden och alla hakar man ska vara sponsrade. Det är vi också. Jag är sponsrad av Veronica, Puma, men skoavtalet är inte klart än. Det ska, hoppas det blir klart till förspelningen imorgon. Men vi kör en till låt från skivan.